Den svenska befolkningen den är upprörd. Statsministern. Han har varit i Bryssel och förhandlat. Och nu till roga på allt elände så ställer man in Nobelfestligheterna. Tiden är ur led i Sverige. Det är onsdagen den 22 juli 2020. Det är dags för Ja, statsministern är och förhandlar i Bryssel. Och det gäller naturligtvis coronabidragen. Eller coronalånen, vilket man nu föredrar att kalla det. Men det spelar ju egentligen ingen roll eftersom betalningsmedlet består av räntebelastad skuld. Så någon skuld blir det någonstans i bakändan på de här pengarna hur som helst. Och problemet är ju naturligtvis, som alla har förstått numera, att systemet är skuldmättat och de här coronapengarna kommer till en kostnad av ränta för sin existens. Så att lösa ett överskuldsättningsproblem med mer skuld, det är genialiskt. Men i saken hör väl det också att statsministern faktiskt inte förhandlar för någon annans räkning än Investors räkning. Och och det är ju så att den djupa staten är i kraftigt sönderfall just nu och det här blir ett ganska långt mys, skulle man kunna säga. Och vi kommer ända bak till Nobelfesten vad det lider och hur det här egentligen kan tänkas sitta ihop. För nu rullar det dit som det lutar och det rullar allt snabbare den här veckan blev mer händelserik än den förra och nästa blir ännu värre och den här är faktiskt bara onsdag än så länge. Och eh, om vi börjar i England till exempel med den amerikanska prinsessan på vift, Meghan. Så har hon nu gjort som amerikanska prinsessor plägar att göra i berättelsen. De vänder sig emot det, så att säga, lite mera ondsinta. Och eh, det får man väl säga är de forna imperialist eller kolonialiststrukturerna. Och eh, hon är nu och talar på, eller har varit och talat på sådana här eh, ja, stora sammankomster med ja, kändiseliten och eh, ja, Hillary Clinton och gänget alltså. Och har då berättat ungefär hur hon ser på den saken. Och det kan man säga är eh, ett rätt så kraftigt ställningstagande. Å andra sidan så får man ju vara rätt korkad även om man råkar tillhöra eller var ingift i den kungliga familjen om man inte ser vad klockan är slagen så här dags. Det är faktiskt svårt att missa det nu. Och Många har, här, har då sett det här som ett direkt angrepp på det brittiska kungahuset och för all del, det brittiska kungahuset är en del av det här och naturligtvis så handlar det om det brittiska kungahusets fögderi, alltså skatteparadisen. Det är de stora poängerna med hela den här sagan. Och det är även en av delarna i de här pedofilhistorierna. Prins Andrew är insyltad i det här och ja, vi kommer tillbaka till det här för allt det här är ett och sitter ihop. Och det gäller bara att lista ut hur trådarna egentligen går och förhåller sig och hur det har sett ut genom historien fram till idag. Och för att komma tillbaka in på ja, hållhaksbusinessen då, då. Så är ju det en gammal känd sak i svenska sammanhang. Det här höll man på med redan för jättelänge sedan. Och Ja, framförallt på allt på Gustav Vs tid skulle man kunna säga att det var högaktuellt. Och eh, ja, det fanns en, ja, framförallt två stycken sådana här historier med utpressning och rättsröta. Och eh, ja, det var den första homolobbyn som dök upp vid det tillfället. Och det, ja, det här sig i form av en eh, ja, Keynes -affären, Keynes affären Och den föregick eh, eller kom efter en annan affär som hette affären Och eh, det var så att kungen blev utsatt för utpressning av en Kurt Hayby Och som han hade en relation med då. Och Han betalade pengar om, till Hajby för det. Och eh, För att det skulle här inte skulle komma ut, för att förbjudet var vara homosexuell på den tiden i Sverige. Och eh, det här är naturligtvis sånt som har använts mot kungen för att han inte ska få några vildsinta idéer om att han har någonting att säga till om. Gud förbjuder alltså. Kungen höll man på mattan ganska enkelt på det sättet. Det slutade hur som helst med att man låste in Kurt Heiby i Tyskland på sjukhus. Det ombesörjdes av Torsten eh, ja, Wallenberg umgicks han med och vår kung ringde till Torsten där kronan blev tung, så sjöng ju Karl Gerhard i den saken. Och det här var ju så att säga känt, naturligtvis, på så sätt. Det var ju... Men det skulle ju aldrig ha kommit ut. Men där någonstans så vet vi i alla fall helt säkert att man ägnar sig åt det där. Och eftersom man, så att säga, visste att det här var en ganska så bra metod för att få folk att hålla käften och göra som de skulle, så kan vi väl anta att det så att säga var etablerat i beteendet redan lång tid innan dess. Och eh, varken Keynes-affären eller Hybee-affären ledde ju egentligen till några påföljder, även om en sån som ville Moberg ner all sin tid och kraft på att försöka reda i det här. Men eh, ja, det var som det var helt enkelt. Och eh, ja... Det har ju inte blivit sådär våldsamt mycket bättre skulle man kunna säga. Och Det är naturligtvis så att det här går igen över hela världen och det är ett etablerat beteende. Och Vid den här tiden så verkade, verkade det vara så att det spred sig rätt ordentligt över jorden dessutom vid tiden för det här, alltså efter första, eller efter andra världskriget. Då. Det verkar vara så att då gick man på stor offensiv i den här delen. Man, ja, man, säga, man, när man etablerade det kalla kriget så gjorde man det här samtidigt då. Och, eh, ja, vi behöver ju inte direkt poängtera att den sven det svenska bidraget till den här festivalen, det var i alla fall ganska betydande. Det kan vi konstatera. Och Det kanske också har sin anledning i att eh, under andra världskriget så var ju Stockholm en form av en spioncentral. Där alla spioner och kacklade med varandra och smidde små ränker. Och det är ju klart att om det fanns en stat i staten, eller den djupa staten då, så ja, då var det ju som det var. Och eh, det var väl inte så där... Äh, ja, Superförvånande då att det här Thulehuset var själva kärnan i det här spektaklet. Alltså det som sedermera blev Skandiahuset. Det var ju så byggt att det skulle finnas mycket gångar och tunnlar upp och in i det här huset och hemliga dörrar och sådana här grejer. Det byggde man praktiskt nog om 2009. kanske man ska tänka på också. Det finns på Wikipedia. Det är bara att Googla Thulehuset så ser ni det. Det är i USA som mycket av det här kommer att slås ut och slås upp. Och eh, naturligtvis man eh, avslöjar saker stegvis så här. Och det måste man göra därför att man måste ha underbyggt vad man tar sig för i nästa steg. Om man sen säger som Lindsey Graham till exempel att Ja, Det var det ryssarna som ligger bakom eh, avlyssningen eller hackningen eller vad man nu säger. Så här. Ja, och så Då säger, man, säger han så av den anledningen att det är de uppgifter han har från underrättelsetjänsten. Han har inga andra uppgifter. Det är de uppgifter han har och de har han dem att gå på. Ja, men fortfarande var det ju, den föreliggande frågan är ju den, det blev ingen fäld för det här man sa. Donald Trump hade begått. Det fanns ingen sån. Då kommer, då kommer nästa fråga. Ja, men hur kommer det sig att har tar så gravt fel? Då kommer den frågan först. Man har klargjort att nej, det fanns ingenting mot Donald Trump i den här delen. Och hur kommer det sig då? Då kommer frågan. Hur kommer det, nästa fråga. Då kommer frågan, hur kommer det sig att underrättelsetjänsten? Man får ta varje steg sen när man plockar ner det här baklänges. Ja, och då kommer så att säga, frågan om ansvaret för underrättelsetjänsterna i det här. Då kommer det in i bilden. Och sen får man ta det vidare då. Det är ansvar inom underrättelsetjänsterna för att det blev så här. Vem gjorde vad och med vilket syfte? Vem kände till vad, med vilket syfte? Och varför gjorde man så här i alla fall då? Och därför kan det låta lite konstigt då när Lindsey Graham sitter och säger så här. Men han är jurist och han är väl förfaren i det här med alltså det här, rättsprocesser och hur det här fungerar. Man måste ha så att säga, en saklig grund, en saklig rättslig grund att stå på innan man traskar vidare i spåret så att säga. Och eh, nu är det i alla fall klart då att hela skiten när det gäller den här stildossiern och Rysslandsspåren som vi har sagt hela tiden är rena jävla tramset. Och eh, det kommer att bli allt mer tydligt efterhand vad som varje dag går nu då. Och man och ja, Judicial Watch kräver ut handlingar hela tiden och eh, ja, det framgår ju bara mer och mer tydligt att eh, det är så att säga bara hittepå alltihopa och man har gjort det här med syfte att få bort Donald Trump och misskreditera honom i det här. Och eh, det har väl gått så där då, då kan vi säga. Däremot så går det väl inte riktigt lika bra för Joe Biden kan vi också konstatera och eh, vi kan konstatera att Joe Biden är alltså under en, i en brottsutredning, förmålet för en brottsutredning i Ukraina. Och varför gör man så? Varför kan inte USA ta dem? Det kan man säga så här att det har med att göra att om nu amerikanska ja, justitiedepartementet skulle ta sig för någonting mot Joe Biden, då har man ju så att säga gett bränsle till Demokraterna som direkt kommer säga att det här är en rent politisk kampanj som saknar bäring på verkligheten. Och det är ju tråkig historia om det faktiskt har bäring på verkligheten när det helt plötsligt försvinner i politiskt tumult. Nej, men om Ukraina däremot gör en brottsutredning då är det mycket svårare att påstå att de gör det där för att lägga sig i det amerikanska valet. Det blir helt enkelt inte trovärdigt alls. Därför de kan bara peka med här är vi Hunter Biden och Joe Biden. Det blir inte sån diskussion överhuvudtaget. Så på så vis är det mycket mer effektivt att angripa det här ur det perspektivet. Samma sak, det kommer vi till Ghislaine, Ghislaine Maxwell och varför det så att säga finns en ganska god chans att hon har rätt mycket så att säga, viktiga informationer att lämna till omvärlden. Och... Eh, vi kan väl säga så här att när William Barr nu samtidigt går ut och säger att, eller anklagar då amerikanska företag för att, eh, så att säga, ja, korrumpera sig själva för att tjäna pengar på att ha samröre med Kina, så kan ju vi då i Sverige till exempel tänka då det här med Panda Electronics som, eh, ja, ett sammägt företag mellan Ericsson och den kinesiska staten. Och då måste man nästan ställa sig frågan så här, är det rimligt då att Ericsson har hand om så att säga, det centrala nervsystemet i, ja, i princip globalt? Om man ändå samverkar med diktaturen Kina på det sättet? Eller är, är det så att Ericsson har ganska mycket att se till om i eller Ericsson Investor har mycket att säga till om i Kina. Ja, med avseende på att ABB sitter i regionstyrelser på ett flertal eller, ja, ställen. Alltså då. Och så att säga, har funnits där i evigheters evigheter. Och Det handlar alltså om den kinesiska kraftförsörjningen. Det handlar om dammarna. Det handlar om regnet som har fallit i Kina nu. Och eh, Vi kommer tillbaka till det, för det här är liksom samma lilla kluster hela tiden i kärnan som vrider och vänder på sig och stäng, st stoppar ut tentaklerna åt olika håll runt jorden. Så här. Vi, när William Barr säger så så det, innebär ju det att de här amerikanska företagen de har naturligtvis motparter i Kina. De här kinesiska motparterna, det är ju ingen som verkar för den kinesiska statens fromma. Och därför flaggar man upp från amerikansk sida, det hemska kommunistpartiet. Och det kan man ju säga så här, den kinesiska kommunismen har ju varit infiltrerad från dag ett. Precis som den ryska kommunismen. Det har inte varit någon skillnad. Det är ju det att man inte haft någon möjlighet, man har inga möjligheter att hantera så här stora entiteter som sådana länder. På något bra sätt. Det måste ske från någon, med någon form av infiltration. Och en ganska begränsad omfattning. Och sen låter man det där korrumpera sig själva och sen äter man så att säga, upp det sakta. Det är den enda möjligheten att ta det här. Och man rår liksom inte på varken Kina eller Ryssland på något annat vis. Det går inte. Och eh, vi kan väl inte heller säga så här att den här djupa staten exploaterar länders befolkning och naturresurser. Och det har ju varit liksom det gående temat under flera hundra år. Och under inga omständigheter så är det så att Sverige inte sitter mitt i. Sverige sitter mitt i alltså. Och det här är ju fortfarande så att många har liksom svårt att ta det här till sig hur tydligt det än blir. Och eh, ja, som sagt, att man ställer in Nobelfesten, det kan ha sina randiga och rutiga. Och det kommer vi fram till. Ett av de här rutiga, eller om vi ska kalla det för skälen då, då det är ju det att eh, Polismyndigheten tillsätter flera jurister som ska titta på hemligstämplarna angående palmutredningen. Och, och till saken hör vi då att eh, eftersom den här förundersökningen är en förundersökning och då inte har gått till något åtal i den meningen så då kan man väl säga att eh, då, då blir det ju hemligstämplar då, men då måste ju ändå släppas på det här. Och, Naturligtvis så ligger det ju då numera ett så att säga, tungt svärd över huvudet på den svenska statsförvaltningen. Det är internationellt svärd som ett antal länder håller i. Och ja, vad ska man säga? Det är ju lite pinsamt att vi sist på bollen då naturligtvis. Men eftersom det är kärnan så blir det ju så. Och vi ska inte bli alldeles förvånade om det kommer fram så att Killian Maxwell har information om. Olof Palmes salig eller Det vill säga hon har fått det av sin far, Robert Maxwell. Som finansierades av den här Charles Hambro som jag har pratat om. Han som, Hambrobanken som startades så bland annat enskilda banker. Charles Hambro satt under andra världskriget i Tulehuset där på Sveavägen och med alla gångarna där. Han var då spion under andra världskriget. Och han finansierade Robert Maxwell som också var i samma bransch då. När han köpte de här vetenskapliga tidningarna så skulle man få lite inriktning på den veten, de vetenskapliga publikationerna. Så att det gynnade givna parter då naturligtvis. Precis som idag. Och eh, vi kan väl återigen ta upp det här med det svenska rättssystemet. Det, det handlar om det svenska rättssystemet säger Robert Maxwell. Ja, det tror väl fan det. Och eh, det är också lite sådär halv... Töntigt när kriminalvården bryter, bryter mot lagen alltså. Och inte en svensk jävla jurist har ställt sig upp och sagt någonting. För det här har ju de vetat hur länge som helst. De är ju anmälda en miljon gånger. För, och, och, hos FN då. Men FN är ju vad det är och det har det varit från dag ett. Och ingenting annat. Och den 17 maj är 17 maj så att säga. Norsk frihet och självständighet är ett skämt. Och ingenting annat. Till alla nu som... Inte greppade det på förra klippet. Men det är en sån sak som garanterat är på väg upp i ljuset av verkligheten. Och eh, det här är naturligtvis inga små saker. Och det eh, är frågan om en global förändring av det enkla skälet att den djupa staten har varit global. Under de senaste 200 åren eller sådär. Och eh, det handlar om kontroll över strategiska naturresurser flödena, alltså förträngningarna och till exempel informationen är en sån grej också. Så det är ju ett resursflöde det är också som man gäller av kontroller. Så har man kontroll över transmissionen eller växlarna i systemet och kan läsa genom växlarna eller styra trafiken då har man en ganska så stor fördel. Då har man dessutom kontrollen över kraftförsörjningen då sitter alla där de sitter kort sagt. Och det ska man komma ihåg och då är det bra att vara en liten och obetydlig nation som bara vill alla andra väl än humanitär stormakt. Ja, ni börjar förstå ungefär hur det här sitter ihop egentligen. Och hur mycket man än tjatar om det här så är det ju fortfarande så att den svenska befolkningen är intresserad av att tjafsa med fördelning. Det handlar om pengar hit och pengar dit och dessutom är, ja, deras, de ser det som sina egna pengar. De har inte ens fattat att Ja Efter kapitalstrukturreformen så har banken alltid bättre rätt till alla pengar som finns i banken. Alltid. Och varenda digital notering är deras. Och det var det ju redan från början ändå. Att det är skuldhandlingen som utgör så att säga, det värdemässiga fundamentet för betalningsmedel eller pengarna. Då, va? Så det är ju lika förbannat deras pengar ändå. Då. Och eh, det har ju bara varit lite så halvkorkat att det ens tilläts bli på det här viset. Det är ju det som är prylen. Och... Ja, man får väl se det som att desperationen hos den djupa staten är nu så påtaglig Så att Ryssland och Vladimir Putin väljer att genomföra stora snabbinkallade övningar för att visa att några jävla dumheter nu är inte någonting som inte vi är beredda på. Man gör det till och med öppet. Det finns liksom ingenting att hymla om i den delen. Och eh, ja, det rör sig om ett antal hundratusen man och det kan man sätta i perspektivet att den amerikanska armén är 350 000 man knappt. Så det är alltså inga små rörelser när det gäller reguljär verksamhet. Och, eh, man har i USA höjt, så att säga, ribban när det gäller påföljderna. Man har börjat avrätta folk och det kan man väl säga är ytterligt tveksamt, i vårt fall ur mitt perspektiv. Det finns aldrig rätt att ta någon annans liv. Det finns inte det. Dock kan man väl säga att för att inskärpa vikten av att ett dåligt beteende ofta kan leda till sådana konsekvenser så Fine, är man tillräckligt ego, ja då är det väl också så att då är man mera rädd för att dö också. Så är det också. Och eh, det får vara som det är med den saken. Och eh, när det gäller trupper i övrigt så kan man ju säga att Donald Trump säger att eh, man nu är redo att börja dra tillbaka trupper från Afghanistan. Afghanistan är en stor jävla opiumodling. Och precis som Sergej Lavrov säger om huruvida de flyger med militärt flyg. Och det är liksom hela sagan. Och hela jävla Afghanistan vet om det. Det är en allmän hemlighet så att säga. Får vi ha det nu som hemlighet. Då måste det utredas. Och naturligtvis det är många steg till det är gjort. Det är uppe på den nivån att man är medveten om att det här för sig kom, för sig går. Och det är inte så att han springer med så här, Lavrov. Så är det ju inte heller. Va? Det är inte Krösamaja vi snackar om här nu. Va? Det är inte det. Så ja, det kommer i sinom tid att komma fram. Vi kan konstatera att eh, här i Sverige så har vi det här rättssystemet som hela världen är intresserad av och eh, man börjar flagga upp för att det här är Rena skämtet naturligtvis. Det är advokater som tar ohemult betalt och det är rena lekstugan. Advokatkåren är som journalistkåren, som politiker, som bankirer. De kommer finna sig vara omvärderade till något helt annat i framtiden. De har medverkat starkt till att det här har kunnat fortgå och växa fram. Och de har visat sig ha en moralisk resning som, ja, ska vi säga så här. Saknar historiskt motstycke i människans historia. Sina riktiga jävla löss, kort sagt. Generellt, möjligen finns det några bra, men det är upp till dem att bevisa det. Nu gäller alltså följande. Det här systemet har lett oss dit vi nu är. Och de som har upprätthållit systemet har bidragit till det. Punkt. Det är inte svårare än så. Det kommer inte vara något att stolsera med. Jag kan säga kreditjurist. Det är ingenting som någon kommer sätta på meritförteckningen i framtiden. Det är helt säkert i ett skuldbaserat system. Ja, det kommer bli jävligt snyggt. Och, och, och helt plötsligt bara... Ja, jag missade att det kunde bli skuldmättat. Missade det, alltså. Den detaljen. Ja, ja, men vad fint då. Ja. Det är helt oseriöst, alltså. Helt oseriöst. Det är imbeciller, kort sagt, när det gäller den här. själsliga delen och moraliska delen. Varken mer eller mindre. Och eh, för länge sedan, om vi kopplar tillbaka igen då till 2015, så sa Donald Trump att eh, angående den här pedofilhärvan då om Epstein så sa han att det skulle man fråga prins Andrew om. Och eh, varför är det nu så intressant så här i ett rest, retrospektivt? Så ja. Man kan väl säga så här, det säger väl nå någonting om själva planeringen bakom det här. Det, alltså, det här river man inte. De här 200 årens struktur, eller vad vi ska kalla det för, 350 år när det gäller Stockholmsbyråkratin. De river man inte på två minuter. Alltså, Det måste man planera väldigt lång tid och göra väldigt noga. Annars kommer det bli väldigt, väldigt fel alltihopa. Och det kommer inte alls få de avsedda effekterna. Vi kan jag konstatera då att det är ju inga svårigheter att hitta kopplingarna mellan Glenn Maxwell och Investor. Det är bara att gå över Handelshögskolan liksom. Och så hitta Epstein först och så vidare. Ja, de här kopplingarna är ju liksom inga... Det är ju rakt så alltså. Men så finns det den här andra delen också med Handbrobanken och underrättelsetjänstkollektivet. Det är ett annat spår i det här. Och möjligen är det ju så att det spåret innehåller, om man ska dra det fullt ut då, så säga, då kan man ju säga så här att Robert Maxwell, han måste ha vetat om hur upptakten till kalla kriget såg ut. Han måste ha vetat om att det här var ett skådespel. Han måste ha vetat om att Tryggve var en skojare. Han måste ha vetat om, nej, speciellt det här med Korea-beteendet alltså, shit han låg för att skapa det kalla kriget, Tryggve Ingen snack alltså. Jordan. Och sen bildar han staten Israel. Ja. Som ett, en bromskloss, eller ett lås på strategiska naturresursflöden från Afrika upp till rasiska kontinenten. Och eh, där nu man så att säga, med den här sidenvägen eller Beltway då, försöker då, ja, till och med på kartor visa liksom, att, vad, vad handlar det här om. Men, men det där är lite för svårt fortfarande för många. Men det kommer att bli så att det kommer att bli flera anslutningar till Afrika. Helt säkert är det så. Och det kommer att bli mycket bättre för Afrika i och med det. Då. Naturligtvis säger folk i väst då att det kommer att bli här kolonialiseringen från kinesisk och rysk och sådär sida. Därför att de ser det ut från sig själva. och De kan inte föreställa sig att det kan bli något annat. Genom sig själv så ser man andra. Och inte på något annat sätt. Man kan man inte, har man inte så att man kan se att det skulle kunna vara på ett annat och ett bättre sätt för alla, ja, men då beror ju det på någonting också. Så, Alla människor resonerar så, så brukar sådana människor säga. Det ligger i människans natur. Jo, i din natur, ja som resonerar så. Men det finns ju andra också då. Och människan måste gå framåt så att säga för att utvecklas nu. Och eh, Ja, man säger till och med öppet att eh, Turkiet kommer bli NATOs död. Jag tror vi har sagt det några gånger nu. Att eh, ja, NATO, Israel, EU. Är. Men det, och det knackar på dörren dag ut och dag in i de här sammanhangen ur olika perspektiv för respektive del då. Tyskland är inte så där skitförtjusta just nu. Naturligtvis inte. Och eh, ja, det är inte så där bra för Stockholmsbyråkratin när de hela tiden, ur de här perspektiven verkar det ändå så att säga rinna ihop eller konvergera mot en given punkt hela tiden. Det är ju som det är och svenska politiker pratar om all annan skit som man kan hitta på helt enkelt. Det är bara så och vi kan lägga till det där med kinesiska Regnandet också. Man, man, man la ju skulden på Ryssland då för man höll på med geoengineering, alltså så här Det var ju för jävla fult när eh, ryssarna gjorde det för att släcka skogsbränderna i Sibirien. Det var fruktansvärt, men man hade ingen aning om vilka miljöeffekter och så vidare det kunde vara. Men att man själv pysslar med det där, det är som sagt inget man tar upp i så fall. Och att man har gjort det över Kina nu, ja, det, kan vi ta, det kan vi vara helt säkra på. För nu börjar regnperioden. Så enkelt är det med den saken. Och ja, det är väl naturligtvis den här Stockholmsbyråkratin är ju någonting som sitter, ja. Man kan säga att det är allt som är. På 350 år har det liksom inte hunnit växa fram så mycket andra eller vad ska jag säga, konkurrerande strukturer som har strävat åt något annat håll. Då då. Det har ju liksom varit vad det har varit, varken mer eller mindre. Och sen var det, var det, var det några små taffliga, eller taffliga, det var det några små försök liksom att bryta det här mönstret. Men det har man ju ändå varit, så att säga. Ja, de försöken har varit barn av sin tid och kanske inte varit sådär jävla hundra i alla lägen. Liksom. Och, så. och Jag menar om, om nu Sachsen, Roxenstierna och, och De höll på med att etablera slavhandel och så vidare. Och, ja. Nej, det, det är tyvärr så att vi, vi var väldigt tidiga och, och de här 200 åren av fred, de har använts på sämsta möjliga sätt. Det har använts till att enskilt berika ett fåtal människor på allt fler andra människors bekostnad. Det är vad det har varit och ingenting annat. Eh, ja, då har vi då i de här näten då så har vi teknikjättarna och eh, man kan väl säga att de ändrar sig ganska snabbt nu. Eh, Google har ändrat och Youtube har ändrat eh, algoritmer och eh, Facebook blir av med sin största annonsör och eh, det är ju klart att eh, det biter väl lite grann antar jag. Och eller kan vi nog utgå ifrån att det gör. Och, men det är trots allt så här att de informationskanalerna måste på något vis håll hållas rena eller regleras. Annars blir de partsinlager, helt säkert. Och eh, man kan ju konstatera att Sverige ligger som någon slags konstigt centrum då i det här och alla andra länder vänder oss ryggen allt mer öppet. Det är liksom ingen diskussion om vad Finland har tagit för ställning eller vad Norge har tagit för ställning. Eller för all del Danmark. De skandinaviska länderna behöver sin självständighet och man kan inte ha den när man har Investor hängande över sig vad man än gör indirekt. Att det inte är öppet, det gills liksom inte riktigt. Och vi kallar väl det för 17 majsjukan den här veckan då. Och eh, när det gäller knarkhandel och sånt där så är ju det en del av den verksamhet som har bedrivits av de här gamla Ostinska kompanierna. kompanierna. Och eh, ja, vi... Eh, har väl vår del i det där, men det som var så att säga själva kärnan eller brytpunkten kan vi ta förresten på en gång. Det. Men man får nog se så här, att någonstans här runt 50 år då, då hände någonting annat då också. Och som jag har sagt med en miljon gånger och sagt så här, att det finns inget utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst, finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan att infrastruktur Här finns en poäng, en ganska viktig poäng. I USA fanns det två stycken advokater, bröderna Dall de här bröderna jobbade åt något som heter Sullivan Cromwell. Sullivan Cromwell pysslade med exploateringsrättigheter i kolonier. Det är just vad de pysslade med. De här kolonierna var bebyggda med en telekominfrastruktur. Ah, se där ja! Vi kan väl anta så här att de här, den här advokatfirman blev mycket framgångsrik också dessutom. Och... Eh, Ja, så praktiskt att den här advokatfirman lär ju ha haft en del informationsfördel gentemot omvärlden, om vi säger som så. De fanns ju redan på plats då i kolonierna så att säga. Då, dumma vore de ju annars och dumma vore de som hade telekominfrastruktur om de inte slogs ihop. Det gjorde man alltså i, efter första världskriget i princip. Så ja, då var det ju så att säga fullt go i den delen. 31 så hade man full kontroll på, eller jag ska säga förlåt, 12 mars 32 så tog man full kontroll över Ericsson i den delen. Då hade man i och för sig redan genom när och Schröderbank hade man redan mutat Himler och så vidare och ja, man hade, jag ska säga, det var rakt spår fast man hade dolt det lite när det gällde telekominfrastrukturen i Tyskland. Men det var bakvägen i alla fall då. då. Och eh, naturligtvis, det var här var, de här två advokaterna blev sedermera utrikesminister och CIA-chef. Och det är alltså Dall och John Foster där vi pratar om. Och dessutom fick den ena av dem en son som hette Averydall. Han blev då finansminister i Vatikanen, chef för Vatikanbanken och kardinal då. Praktiskt nog. Så det sitter ihop. Men det har inte så mycket att göra med alltså, magiska rockar och Såna här prylar, alltså. Det är festliga hattar och trollspön och besvärjelser och religioner. Och det har mer, mer att göra med telekom infrastruktur, underrättstjänster, ja faktiska mord. Inte så mycket ritualmord i den delen i vart fall, men vanliga mord. kan så alltså. ja, och så. Det, det är mer sånt, alltså. det är mer faktiskt påtagliga saker. Även om det kan vara lite roligt med de här teorierna med, med mystiska grejer, så det kan vara underhållande. så och eh, ja, vi har väl eh, sagt det och vi lär ju få säga det igen då, att eh, coronaviruset är en skimär, en bluff, en... Ja, vad man är i sin opinionsbildningsmässiga mening, helt säkert. 100 säkert. I sin opinionsbildningsmässiga me mening, den uppfattning som allmänheten har om coronaviruset är planterad med ett syfte som inte har med viruset i sig själv att göra, utan det har med att göra det ekonomiska haveri som kommer som till en följd av att systemet är skuldmättat. Nu tror jag jag har sagt det här rätt många gånger och jag känner att jag kommer tyvärr bli tvungen att säga det igen, men det spelar ju kanske ingen roll. Och eh, när det gäller vilka då som försöker starkast gå emot det här, då kan man väl säga det är ju det är också en spel kuliss naturligtvis. Det är, ju inte, det är ju så att Kina, Ryssland, Iran, USA och så vidare koordinerar det här. Det är helt säkert. Och det är för att spela upp det här för att bryta sönder för den djupa staten. Hela tiden. Det är det det handlar om. Rakt igenom och ingenting annat. Det gäller bara att förstå det. Vad som tyvärr är lite trist är att Sverige är så litet och det är svårt att få upp tillräckligt mycket ljus på Sverige för att folk ska intressera sig utomlands då för hur egentligen det här ser ut. Och det kan man väl tänka sig att då har man begagnat det här tillfället att Sverige har fingrarna i som vanligt då för att sätta ljus på Sverige. För att så att säga ha med det som anslag kunna leda det här vidare. Och det är väl inte alldeles osannolikt att det är en sak som talar för att det här med Glenn Maxwell kan komma att innehålla då, ja det kan vara kalla kriget, det kan vara andra, det kan vara första världskrigen också. Det kan vara mordet på Kennedy och det kan vara mordet på Olof Palme för att dra ett antal exempel alltså. Där hon kan sitta på information som hon har kommit över genom sin pappa helt enkelt, Robert Maxwell. Som var väl insyltad i de här svängarna. Och ja, det återstår väl att se vad det där blir av. Men när man ställer in Nobelfesten så känner man väl att det är något på gång kanske. Och ja, det är så att det här hemliga spåret i utredningen om Palme, mordet då, Skandiamannen. Det är så att vi får nog anta att det handlar om huset. Och vad som har försiggått där. Och att man byggde om huset 2009 gjorde man av en anledning som inte var den man uppgav. I alla fall. Men man var tvungen att tala om och man gör det fortfarande i medierna. Talar om de här platserna på ett sätt som gör att det hela tiden ger utrymme för tolkningar. Och det är otroligt märkligt när det handlar om sånt här att man gör det för det gör man aldrig annars. Och eh, möjligen har alltså han, Christer Petersson, förstått det här och eh, pekar ut vederbörande Engström för att ha medverkat i det här i en eller annan omfattning, oklart vilken. då. Och eh, som sagt Tulehus i Charles Hambro och vidare till Robert Maxwell. Det är väl ungefär vad det kan tänkas innehålla. Och eh, då är det naturligtvis inget läge att ha Nobelfest om man som finansiär av Nobelverksamheten då, som Investor eller Knut och Alice stiftelse och de här. Då är det väl kanske inget läge att Ja, hålla på med den typen av verksamhet. Naturligtvis på tal om Facebook så ja, Saudi köper in sig naturligtvis. Saudi sekulariserar. Hej vad det går. Det vill man inte erkänna här i Sverige utan här piskar man på för att det är dumt och dåligt med muslimer. Och eh, nu är det väl så här då att eh, själva sekterismen inom islam är underblåst och och upparbetad av den djupa staten såklart på 20-talet med bildandet av Saudiarabien. Och så att säga, det, det saudiska eller det arabiska upproret och de här händelserna. Vi har skrivit om det här många, många, många gånger. Och carlnorberg.se ja, och ja, det är väl bara att googla. Man kan skriva något enkelt namn som Rashid till exempel. Det fanns en sån här kung, som, eller en ledare då i Saudiarabien om man tar Rashid till exempel. Eller så eller. Eller Sharif kan man ta den också. Sådär. Det är lätt att komma ihåg. Omar, eller Sharif. Kan man komma ihåg Omar Sharif från Hollywood? Det var teater alltså. Ja, Sharif i alla fall. Och så får man, kan man läsa sig till hur det här gick till. Men det är så. Saudi hade, eller, har sin grund i den här sekteristiska extremismen och den är skapad av västerlandet eller den djupa staten för att kunna kontrollera de här områdena genom att hålla koll på att konflikterna hela tiden hålls vid liv. Mycket enkelt, faktiskt inte ett dugg svårt att eh, förstå. När, när man kommer till att eh, ja, JP Morgan och, och fast för att vara luffare, på att säga, men moraliska luffare i alla fall. Då är man ju inte längre förvånad. Man bara undrar hur långt ska det här behöva gå egentligen innan det överhuvudtaget blir liksom någonting annat. Det alltså, om det nu visar sig att allting ska det fortfarande fortsätta vara så. Men det går, nu är det så att det går inte eftersom själva funktionen av betalningsmedlet kommer att upphöra. Och det kommer upphöra antingen man vill eller inte. Det är bara så. Det är ingen som kommer tro att en skuld som inte betalas eller kan betalas har något värde. Det kommer ingen att tro helt enkelt. Sen kan man låtsas att det är som en... Ja. Vi sitter där vi sitter och det gör vi av en anledning helt enkelt. När Panda Electronics kommer upp i ett ur ja, det större perspektivet så kan det ju kanske börja bli lite vacklande här hemma. Då måste svenska medier ta upp det ordentligt. Det kan vara så att Glenn Maxwells olika informationer som hon delger kommer att fälla en massa åsikter helt enkelt. Och det kan ju vara så att den här pedofilgrejen är, som sagt, utpressningsbusiness och det omfattningsmässigt så är det ju inte så att de sitter och tar in ja, pedofilfolk från höger och vänster, så är det ju inte. Det här verkar folk liksom ha misstagit sig lite på. Och jag menar det finns ju oändligt många människor som är värda att ha hållhakar på. Det ju, för man kan ju säga så här att all den stunden de börjar plocka in annat folk som de inte ska ha hållhakar på, i den här typen av grupperingar eller entiteter. Då ökar man ju bara risken för upptäckt. Och det tror jag man aktar sig väldigt... Det skulle man göra. Det aktar de sig väldigt noga för kan säga. Det finns ingen chans att de gör. Så, så oproffsigt är inte. Och ja, vi kan konstatera då att de här olika spelstrategierna, de, det syns hela tiden vad, vad det är som sker. Det är rätt tydligt, det är liksom bara ett steg bort hela tiden. och, och Indien nu är ett sånt case där man så att säga, man tar avstånd från indisk sida till eller från eh, amerikanska vapensystem då. Och sen behåller man den här S-400 och där kan man säga att det ligger i farans riktning att han, vad heter den, den andra på det här han har nog räknat ut det där, precis som Erdogan har räknat ut det där, att det är lite så farligt med amerikanska system på det sättet. Alltså. Och den hög Investor-närvaro. Det är en riktigt dålig historia. Det är en dålig kombination kan man säga. Det är lätt hänt att det blir störningar som i Iran, till mm. exempel. Det blir felkalibrering både här och där på elektroniken. Och så fungerar till-kriget. Det är naturligtvis en risk som han inte har lust att ta i Indien. Indien har ju en historia av samverkan eller så att säga inverkan av investor som är rätt så lång om man är lite återhållsam. Det är ett land som Ericsson har flest antal anställda i på jordklotet. Det finns hur mycket ABB som helst i Indien, precis som i Kina. Och eh, det är väl ja, en och annan i familjen Gandhi som Ja, fingrarna i burken om vi uttrycker oss lite återhållsamt så där artigt som vi tycker om att vara. Inte så dryga som alla påstår att du är. Nåja, hur som helst. Eh, Israel på tal om att trilla om kull går väl så där. Faktiskt. Och den berömda investeringsfirman eller som hedgefonden eller fonden i eh, vart Blackrock. De flyttar från Kina och ja, det kan man väl säga är ett effektivt sätt att undandra inflytande för den djupa staten i Kina. Och att Kina samtidigt gör åtgärder mot ja, medlemmar i kommunistpartiet som har korrumperats eller varit korrumperade. Det är en ett tecken i tiden också. Och då kan vi också säga så här att det här konstiga kommunistpartiet som håller sig med gemensamma bolag med Ericsson. Det verkar inte sådär jättekommunistiskt men det har aldrig funnits någon kommunism på det sättet. och Ingenting annat, det har alltid varit kulissskapade skapade av den verkliga makten som man har gett olika namn. Så där. Och det, är det folk bråkar om det är de här namnens trovärdighet i förhållande till det uppgivna. Men det har aldrig någonsin, någonsin, någonsin funnits något annat. Jag menar det, om, alltså det är som att säga att kommunismen och socialismen de fanns före Stockholms byråkratin. Nej, det gjorde de inte. Punkt slut. Ja. Och har man spritt ut den här byråkratin, ja, då har man gjort det. alltså. Och Sen kommer de här politiska inriktningarna då när så att säga, religionerna börjar ja, plana av eller dö ut. och man plockar in de här ideologierna istället. För de kommer ju samtidigt då, som ersättning. Det är ju liksom, ja, rök och speglar för att ta bort fokus från vad som egentligen gäller då. då. Och eh, naturligtvis så kommer det här att eh, ta lite dra dramatiska uttryck och eh, när det gäller i USA så blev den en man till en domare skjuten, kvinnlig alltså och en son blev skjuten också. Hon hade hand om Deutsche Bank och Epsteins relation till Deutsche Bank. De höll på med, hon gav alltså tillstånd för undersökningar och sådana grejer. Och ja, det var väl lite märkligt kan man tycka kanske. Och det kommer som sagt att visa sig. Och när Deutsche Bank börjar gunga ordentligt så kommer det bli fart i Europa. Det är också helt säkert vilken väg det börjar gunga här. Det är inte alldeles lika säkert. Och att Sverige säger ja då till coronabidraget i just det här tillfället är att nu har Djupa staten eller Investor verkligen inte råd med att det börjar krångla i fler ändar än vad det redan gör. För nu krånglar det i princip överallt alltså. Nu är det inte mycket som går som det ska skulle man kunna säga. Och eh, Stefan Löfven förhandlar för Investors räkning alltså. Han förhandlar inte för svensk räkning. Det får man vara riktigt trö trög om man ska tro det. Riktigt svensk helt enkelt. Och eh, Hans Wallmark i vårt gamla vanliga, han var i Åsbrink i, i våra så att säga, ja, kan kanariefåglar i kolgruvan helt enkelt. De visslar och piper åt olika håll. Ja, hej vad det går. Och eh, ja, naturligtvis åmar sig Wallmark för att eh, de andra länderna är så trista mot Sverige. Och eh, han vill nog inte riktigt kännas vi verkar det som, att eh, de andra har nog blivit medvetna om vilken roll Sverige har spelat genom historien för deras eget vidkommande. I alla fall har de blivit så medvetna om det i en större omfattning än vad de har varit tidigare. Och därtill har de nog fått ett erbjudande som de inte kunde motstå om att nu är det bättre att anpassa sig till omvärlden än att springa runt och tro att man ska komma ut vinnande mot hela världen. Och det tror jag de har begripit och det är också den här 17 maj historien. Det är naturligtvis så till och med normen som skriver ledare i Aftonbladet och förklarar att det här är katastrofalt, ovanligt och så vidare. Och man försöker då få till någon form av befolkningsmässig ja, idé om att... Ja, det är ju så roligt att vara tillsammans allt det här. Men alltså, det är otroligt svårt att sälja in den tanken i den svenska befolkningen som är liksom helgjutet fast i uppfattning uppfattningen om att det är bäst att gynna sig själv helt enkelt. För det är ju så det, det, det är skapat. Och, och nu helt plötsligt att komma med idén och börja sälja in något. Nej, det, det är som man faller på eget grepp helt enkelt. Man har satt någonting i sinnet på folk och man har satt det så hårt att nu får man inte loss det ens när man försöker. Och ja, Det är bara lidande som gäller helt enkelt. Och ja, som sagt, det kommer för Investors vidkommande också. Och eh, Ja, vi har väl en hel del att tänka på när Olof Palme och Estonia och de här grejerna kommer att rulla upp. Och eh, naturligtvis i Norden så, ja, det är vad det är. Och i Finland gäller väl i en princip sen Bojons som Bojonsson Grips dagar då på 1300-talet då. Eller 1400-talet i alla fall. Nej, äh, 1300-slutet där. Ja. Och eh, ja, de har inte haft så mycket självständighet helt enkelt. Helt enkelt. Och det sitter djupt i tapeterna där. Man var ju till och med svensk språk och sådana grejer. Så det, det är inte sådär lite grann bara. Och, men nu har man i alla fall gått så långt som att man har samtyckeslag här då. Men, men det, det där sitter det lite för, kär, finska kärvheten, kärvheten så där. den inbillade kärvheten den. Det gör i alla fall att det kan inte vara några sådana här bögfestivaler och, eller regnbågs... Parader och sånt där, det, det går sådär helt enkelt. Men eh, ja, hur som helst. I USA börjar man tröttna på den här röran som Black Lives Matter och de här ställer till. Och eh, befolkningen börjar kräva rättvisa. Och det där är som sagt problem när, när det är pöbelrättvisa som kommer. Därför att då blir det alltid så att den här juridikens verklighet. Den kommer att sätta den här pöbelrättvisan på... ja, på skitstacken liksom. Det är så det blir med tiden. Det gäller att göra saker rätt från början. Och ja, det går väl lite halvdåligt sådär. När finska rederier då, eller rederierna på Östersjön, drar hem båtar och hotar om det här. då Ja, det är, det är kort sagt vad det är. Men, men de nordiska länderna, de behöver ju sin egen självständighet. Det går liksom inte att ha det här smygkommandot som man har genom Investor hela tiden. Det, det, det blir liksom helt ohållbart. Och eh, Kina överväger hämndaktioner mot Ericsson och Nokia. Två skandinaviska bolag. Det är väl ungefär den kvaliteten på rubriker som svenska medier håller sig med. Då. I strategiska sammanhang så är det klar nackdel att tala om vad man ska göra. Man kan börja där liksom. Hämnd är någonting som sällan är strategiskt produktivt. Om vi säger det som så, så tar det lite vidare. Och så kan man hålla på sig och plottra ner det där i en miljon. Alltså, när det har gått dithän att det står som en rubrik i Dagens Industri. Då vet man helt säkert att det här är, finns en ganska god risk att många genomskådar då. då. Och, och det är, kommer att leda till att förtroendet minskar helt enkelt. Och man har inte så mycket annat att välja på. Med... Ja, på allvar. Alltså. Det, det, det finns inte mycket. Så vad, vad skulle man säga? När det inte ens är bättre att vara tyst. Ja, då är det ju som det är liksom. Och... Eh, Naturligtvis, vi, äh, ja, att Grain Maxwell skulle ha ja, mycket kvar att berätta så här är dags när alla de här grejerna kommer ut. Det får vi nog betrakta som ett gravt tjänste, tjänstefel av de människor som är kvar i de sanerade underrättelsetjänsterna som har hand om det här. Man låter alltså inte Peter, sådana som Peter Schrock och de här göra de här utredningarna nu. Och få fingrarna på den här typen av material för att kunna sprida skademinimeringen så mycket det går. Så gör man inte. Det, man, man kan räkna ut det alltså. Så det är alltså de, de här ganska vidlyftiga spekulationerna som finns i olika diskussionsforum och, och ja, på, på, i trådar och så där. Man får liksom tänka lite grann så där att äh, och, och, framförallt är det, det är dags nu att folk slutar att säga, resonera i termer av länder. Det, det är uppenbart att Kina har liksom hur mycket korruption som helst. Och efter att ha kolonialiserat under sådär lång tid så vore det oerhört märkligt om inte det hade växt fram strukturer. Och speciellt när så att säga, andra sidans strukturer har funnits kvar konstant över hela tiden. Och naturligtvis har de upprätthållit kontakterna. Nu är givet. Det är oerhört äh, korrumperat i Kina med andra ord. Inom det kommunistiska partiet. Punkt slut. Men det är inte samma sak som att det är hela Kina. De här korrumperade intressena de jobbar för sin sak och sin skull. Sin nytta. Inte för något annat. Så att hela tiden hålla på och betrakta saker och ting i termer av länder, det är, bara, det är helt kontraproduktivt om man ska få någon förståelse för hur det här spelet går till och är upplagt. Det finns, alltså när det smäller ja, så att säga, i kraftnätet i Iran. Då måste man titta på vem, vem har kraftnätet i Iran? Vilka har haft fingrarna i där? Finns det en möjlighet att det finns svensk inblandning? Finns det svensk inblandning då finns det svensk system, svenska system inblandade. Då finns det svensk programvara inblandad och hej vad det går liksom. Så enkelt är det. Och så vitt det är känt så har alltså ABB Siemens i Finnsbong har alltså smugglat in kraftnätsutrustning. Och även reaktorutrustning och såna här grejer. Alltså. Och turbindelar och så vidare. Men alltså har smugglat in, de har gjort det mot restriktionerna alltså genom att muta sig in där. I Iran. Det finns alltså ett intresse där. Och Irans historia är inte bättre än någon annan, eller annorlunda än någon annan ska jag säga. Det är precis samma sak. Det är samma jävla intressen som, ja. Alltid. Det är liksom samma. Och det är lite sådär intressant då med de här hur man förhåller sig. det är De här sanktionsåtgärder och motsanktioner och sådär. Vem är det som drabbas av de här egentligen? Om man då tänker så här att det finns oligarker med dubbla medborgarskap eller alltså djupa staten I de här sammanhangen. Och så tänker man på dem. Hur Påverka, hur skulle det här påverka dem? Den här insatsen? Vilka effekter får den här insatsen på den här typen av individer? För det, Man måste ju ändå vara ärlig och säga så här. Det är ju inte särskilt trovärdigt att eh, den kinesiska staten skulle verka för oligarkernas väl öppet i vart fall. Det är ju kommunister. Det vet ju vi. Som det har ju vi läst. Så. Och... Eh, ja. Det är samma sak med ryssar och det är samma sak hela tiden. En detalj som hände igår tror jag det var. Jo det var det nog. Så var det så att Huawei kommer att få vara kvar i Frankrike. Vilket omvänt då kan skrivas om som att man tänker inte vara med på något förstatligande av Ericsson. Vi ser det i ljuset och minns när Jakob Wallenberg fick Hederslegionen, en fransk utmärkelse här härförleden. Vi tolkar det som någon tack och avskedsföreställning men vi lägger väl in en passage då på att det kan väl möjligtvis ha varit så också att det var någon form av ja, eftergivenhet för att bevisa att man så att säga... man står lojalt där man är. Och varför är det, det nu så speciellt det här? Jo, för man kan säga så här att när Eriksson blev det Ericsson som det blev till idag sen så, att säga, så var 1932 ett ganska så kritiskt år. Och det gäller då särskilt det här datumet 12 mars. Och eh, det var rätt så avgörande och eh, man kan säga att de affärer som bedrevs i samband med dödsboet efter Ivar Kryger med de här kungskommissioner allt vad arten på beteende hette, så saknar i alla fall inte den franska staten delaktighet. och Den franska staten skulle med all säkerhet få vidkännas en hel del gamla hållhakar som skulle kunna komma upp om man inte gjorde som man skulle. Helt enkelt. Det är alldeles säkert att de här historierna kring krigsskadestånd och så vidare hade med sakerna att göra och vilka som satt på de beslutande positionerna för de här grejerna det är också helt säkert. Så möjligen så sitter Frankrike för hårt och det skulle bli för stora är i folksjälen om... Nej, eller rättare det kommer ju fram ändå nu men, men i alla fall då om det skulle komma fram på det sätt som Investor skulle lägga fram det så skulle det inte bli så där superlyckat. Och, de lägger inte fram sånt utan har tänkt igenom det tror inte jag. Och det tror nog ingen annan som tänker efter heller. Det är synd om isbjörnarna här i Sverige då naturligtvis. Och ja... Men fotbollen är ju inte igång än och så vidare. Men, men det gäller ju att folk, hålla, hålla folk upptagna med väsentligheter som sagt. Och... I England så säger man att eh, det vore förödande om eh, det här eh, kom fram hur det var egentligen med den ryska inblandningen och påverkan i olika val och så vidare. Ja, det vore det nog faktiskt, helt enkelt. Det skulle visa ungefär vad underrättelsetjänsterna har hållit på med och håller på med. Det är, ja. Det är allvarlig, en allvarlig anledning till oro helt enkelt för underrättelsetjänsterna. Och ja, vad ska man säga? Det var väl lite tråkigt. Och för, förmodligen så kan man ju säga så här att efter ja, Admiral, Admiral Rogers och eh, Flynn då så behöver egentligen ingen tveka på vad egentligen det här handlar om och hålls på med. Det är helt enkelt så att eh, Ja, de är oroliga för att de ska bli avslöjade. Det är vad de är oroliga för. Och, eh, det blev någon form av busstrauma i Ukraina i går. Och eh, naturligtvis, det finns en eh, ja, brottsutredning på jobb, mot Joe Biden i de här sammanhangen. Det kan man ju säga så här, det var väl en tråkig historia. Och eh, ja... Vi konstaterar att man från Twitters sida stänger av en massa Twitterkonton kopplade till det här Q. Och ja, vad finns det att säga egentligen? De måste sprattla lite till här och det kommer att bli räfst och ting här. Antingen de vill eller inte, det bara så. Och ja, de kan ju tycka liksom att det är tråkigt och så vidare. Vi vet att Indien är på väg upp nu i det här. och eh, Vi vet att det här S-400-systemet som Erdogan har för att skydda sig mot sina egna och eh, det beteendet tycks vara anammat från fler håll helt enkelt. Det ska inte vara några attentat från militärer på statschefer. Det är faktiskt helt säkert. Och... Eh, Naturligtvis, USA ökar sina sanktioner och eh, Iran går ut och uppmanar alla som är sanktionerade att slu sluta sig samman. Och det är precis vad man i ledningarna för Teheran och Washington hela tiden har avsett ska ske. Tillsammans har man naturligtvis kommit på det här och genomför det här. Och eh, det är väl lite sådär halv... Blekt skulle man kunna säga. När eh, man inte får någon st något större gehör från omvärlden. Från, eller amerikansk Amerika får inte det i alla fall. Och då kan man väl säga så här att som ett extra tecken på det så säger Mike Pompeo såklart att han tänkte göra en koalition av eh, länder. då Mot Kina till exempel. Som alla säger att de inte tänker Ja, Sverige säger inte det för det går ju inte. Vi har ju sambolag och sådär. Samägande bolag. Det var lite vitsigt. Det var inte så vitsigt heller. Som det var. Ja. Och eh, Pompeo han är ju rolig. Han eh, vet hur man ljuger. Han vet hur man bedrar och han vet hur man skäl. Så, så ja, he, han är helt enkelt iskall så alltså, Det får man säga. Och eh, däremot så här var en konstig grej med som händer nu precis här. Det är när Donald Trump säger. Och det, det kommer vi tillbaka till. Nu är vi nästan runt här. Då säger angående, får han en fråga angående Ghislaine Maxwell. Då. Och eh, annars handlar det om det här som Pompeo tjatar om. Och om Kina och det där. Men då får, sådär, I en presskonferens som Trump har så får han frågan om man anser om Ghislaine Maxwell. Och då önskar henne lycka till. Alltså. Och, och han kan inte så mycket om saken. Och prins Andrew vet han inte någonting speciellt om heller. Och precis som vi sa i början, då, för nu då kommer vi tillbaka dit då. Då visste han ju det 2015. alltså Det var helt säkert. Men nu låtsas han som att han inte visste det. Och vad säger det för någonting då? Ja, det är ju någonting med Max och Andrew i alla fall. Så mycket är säkert. Men att det skulle ligga i pedofilfrågan, om vi sätter det ur, eller i ljuset av att det är knappast trovärdigt att eh, det är någon pedofilindustri som det här med Epstein och Maxwell. För all den här Bronfman också, Nexium också, handlar om. Nej, det är hållhagsbusiness det. Då aktar man sig noga för att få in skit i det här som kan exponera det man faktiskt håller på med och som har ett otroligt stort geopolitiskt strategiskt värde. Tänk på det, kom ihåg det nu alltså. Hur stor är chansen att man om man nu håller på med statschefer, miljardärer, att man håller på med småpundande truckchaufförer som vill hålla på med övergrepp på barn med risk att avslöja de här situationerna med de tidigare nämnda, alltså statschefer och vad det är för någonting då, miljardärer, kungligheter. Att avslöja den relationen som man kan använda i utpressningssammanhang för att så att säga få information för att utöva inflytande. Hur stor är chansen att man tar in de här ja, låga kräken då, vi ska säga? Nej, den är inte stor. Den finns inte alls. Det är noll. Zip, nada. Det är bara så. Så, det, det, det stora avslöjandet där, det kan ju inte liksom ligga i att det finns, att Prins Andrew är kopplad till ett pedofilnätverk på 25 000 man. Det finns sådana där nätverk. Men man kan ju säga så här, de kan man ju i så fall lättare tänka sig ha Olyx igång för att undvika risken av att få in skit i de andra bonen som man vårdar. Helt enkelt. Och som sagt, det här har vi, precis som vi sa i början då. Det här har funnits länge. Det här fanns på Gustaf Vs tid. Precis som vi sa i början på det här. Och Det får man ta till sig här nu och tänka till för det kommer inte bli sådär äh, jätteenkelt framgent. Det är inte det att djupa staten är tandlös ännu alltså. Nej, det regnar, det börjar regna nu i Kina och det blir enorma konsekvenser av de här vattenmassorna. Och man kan säga så här, det är väl näst intill att börja slänga atombomber omkring sig, eller kärnvapen omkring sig, som det är som pågår i Kina just nu. Det kommer bli enorma mänskliga lidandet, lidanden om det här inte lyckas lösa upp sig på något konstigt vis och det är svårt att så att säga veta hur det här ska blir där nere. Det är inte så att man är rädd för att offra människoliv, det har man aldrig varit. När det gäller ABB här på hemmaplan så är det naturligtvis den här jävla skiten. Och allt så här som... Man behöver komma ihåg några få saker med de här affärerna när det gäller aktier och såna här grejer. Att preferensaktier det är någonting som heter, det är En annan röstvikt, och en annan rösttal per aktie. Så om man som i Electrolux fall här för några år sedan så hade man då ja, storleksordningen 6 av Electrolux ägde man i aktier men man har 91,4 av rösterna. På de 6% alltså. Så ser fördelningen ut på röstvikten alltså. Så det här med att man säljer ett par procent hit och dit. Det betyder ingenting alls. Och Dessutom har man garanterat ställt till det så att man har liksom ja, bakägande, no, alltså man vet att försvara sig, därför ser det ut som det gör idag. Punkt slut alltså. Det har liksom inte varit något annat någon gång. Och eh, det här är jättetydligt. Och eh, vi kan väl säga så här då, då om Jelaine Maxwell och eh, vad som komma skall. Det är väl inte någon otrolig grej om det kommer någonting som är omvälvande för det svenska samhället. Samtidigt är det ju faktiskt så att frågan är om det inte är bra att ta det portionsvis. Ta det så att säga i delar. Att slänga ut alltihopa på en gång. Nej, det är nog inget bra. Är det för mycket så är det för mycket och då blir resten bara... Så... Och opinionsbildare eller strateger för opinionsbildning förstår det. Så... Ja. Även om hon har sålt allting och... och det är det att börjar det komma någonting så kan vi nog vara rätt säkra på att det kommer mera också. Och eh, när USA då i det här läget, när allting det andra händer då, säger till Kina att nej, ni får dra igen konsulatet i Houston. Lustigt att Houston och Texas naturligtvis, men ja, 63 och de här brödna Dall och så. Ja det, det, liksom, det kan man tänka, lite komiskt där faktiskt. För, ja, hur som helst, man drar igen det här konsulatet i Houston och samtidigt griper kineserna människor i kommunistpartiet för korruption och den har pågått under lång, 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 lång tid. Ja, då, när det händer, då är det väl kanske dags att tänka till extra mycket när Xi Jinping höjer ett glas vin till den kinesiska kongressen, har jag för mig var, Och säger att Kina befinner sig på den moraliskt korrekta sidan i historien. Och ja, det kan man ju säga. Det beror ju på när historien ska skrivas och av vem. Men, men i moraliskt hänseende eller ur moraliskt perspektiv så kan man väl säga så tillvida har han helt rätt nu. Det är, Kina har varit en koloni och blivit kolonialiserade Eller koloniserade, vilket man vill. Och det i sin tur har naturligtvis satt sina konsekvenser. När det gäller Sverige så i de här sammanhangen har vi ju liksom ingen... Ja, vi borde inte ha någon talan egentligen på det sättet. Men vi kan väl säga så här att när WHO gratulerar AstraZeneca till vaccinet och Pompeo anklagar WHO-chefen för att vara köpt av Kina. Och Kina har bolag ihop med Ericsson. Och ABB sitter i ett otal regionledningar i Kina. Då kan man säga så här. Då är det dags för det svenska folket att tänka efter vad det är för någonting de ser i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Ja, och med det så kan vi väl säga att vi har kommit en bit på vägen den här veckan. Och Vi är som vanligt djupt tacksamma för allt ni gör för att hjälpa till genom att eh, be era vänner prenumerera på Youtube-kanalen så att spridningen går ännu snabbare. Och eh, stödja oss på Swish och Patreon. Och framförallt fördjupa er i alla de här trevliga ämnena som vi håller på med. Och det gör ni enklast kanske på karlnorberg.se, alltså Palantirbloggen. Och eh, Swish och Patreon är som sagt Alltid uppskattat och vi har ett ökat tempo nu och det kommer ni att märka och vi behöver mer hjälp. Så. Och med det så önskar vi väl en trevlig onsdag.